Av olika anledningar ligger vissa på sovan, andra får ett jobb och de flesta de gör vad de kan. Så nu går man ut gymnasiet och ekonomin den är lika med noll. Och så pluggar man vidare, inte för att man vill, bara för att det inte finns några jobb. Eller så jobbar man svart japp mellan morgon och natt, kanske till och med kväll eller helger. Med massa tur kan man få sig en rast. Man ska väl inte klaga, antaga, för vårt land är ju tryggt. Aldrig krig, knappt nåt svält, men fan inget anställningsskydd. Allting kommer lösas och bli bättre igen, om du har pengar i fickan eller ett S i din hand. Och vi tror vi strävar mot samma mål, men när man tittar på det är det bara Oreo. Vanliga människor utan plats i vårt vardagssamhälle. Man ska väl inte klaga, antaga, för vårt land är ju tryggt. Aldrig krig, knappt och svält, men fan inget anställningsskydd.